Det här avsnittet ska handla om någonting som kallas för förändringsfaktor. Förändringsfaktor är någonting som man använder ofta när man räknar med procent. Man jämför priser eller kostnader och intäkter med varandra i procentform. Man kan säga att det är ett specialfall av vår gyllene triangel. Vi är ju vana vid när vi räknar med procent, så vi är vana med vår gyllene triangel som då säger delen genom det hela är lika med förändringen. När man då räknar med förändringsfaktor så får vi ändra lite grann på den här gyllene triangeln. Så vi måste göra om den. Vi får ändra namnen på de här två delarna. Istället för delen så ska vi ha det nya priset. Och det ska vi då dividera med det gamla priset. Och då får vi förändringsfaktorn. Den stora skillnaden i detta är att vi kan få ett lite större tal eller ett lite mindre tal. Men det viktiga är att vi ska inte bara ta delen utan vi ska ta hela det nya priset. Och så ska vi dividera det, inte med det hela utan det gamla priset. Så här är det bara det nya och det gamla priset som vi ska hålla reda på för att få reda på förändringsfaktorn. Den här förändringsfaktorn, den kommer att ligga runt ungefär 1,0. Det kommer att hamna runt om. Och skulle förändringsfaktorn bli 1,0, då är priset oförändrat. Alltså om det nya priset är 100 kronor och det gamla priset var 100 kronor. 100 dividerat med 100, det blir ju 1,0. Då är priset oförändrat. Men skulle det vara så att förändringsfaktorn, jag kan skriva den, kalla den för F, att den är lika med 1,0. Då medför det att priset är oförändrat. Om förändringsfaktorn är mindre än 1,0. Det här känner ni igen, det här tecknet för mindre. Då innebär det att då har vi en minskning av priset. Och skulle F, som då är förändringsfaktorn, vara större än 1,0, då medför det en ökning av priset. Och vill man då ha reda på hur mycket procentuellt det har ökat eller minskat, så är procentuellt är skillnaden mellan skillnaden mellan svaret och siffran 1,0. Det här kan verka lite lurigt när man bara tittar på det i text, men vi ska ta några exempel. Vi ska räkna två exempel så blir det nog lite tydligare. Vi börjar med en jacka som har kostat 1500 kronor, säljs med 12% rabatt. En jacka som har kostat 1500 kronor säljs med 12% rabatt. Vad blir jackans nya pris?
Ja, då får vi titta på det här. Vi vill ha reda på förändringsfaktorn. Vi vet ju att när det gamla priset är 100%, oberoende av vad det står i kronor, så är det 100%. Om vi sänker eller har en rabatt på 12%, så blir det nya priset blir 100 minus 12. 100% minus 12%. Det är ju lika med 88. Så det nya priset är alltså 88% av det gamla. Och vad blir det i kronor? Ja, 88%, det är ju detsamma som 0,88. Och 0,88, det är förändringsfaktorn. Och den är ju mindre än 1. Så det är en minskning av priset. Så jag kan ta jackans ursprungliga pris gånger förändringsfaktorn, så får jag det nya priset. Och då blir det 1500 kronor gånger 0,88 som är förändringsfaktorn. Och då får jag svaret 1320. Så svar. Jackans nya pris blir 1320 kronor. Och här använder jag mig av förändringsfaktorn. Vi tar ett annat exempel. En bok kostar 600 kronor. Vad kommer boken att kosta om priset? Och då får vi lite olika alternativ här. A. Först minskar med 20%. Först minskar med 20%. Och sedan minskar med 30%. Det var A. B. Först höjs med 15% och sen sänks med 10. Och C. Först ökar med 20%. Och sen minskar med 20%. Ja, i alla de här tre A, B och C så gäller det liksom att ha koll på att det här är egentligen två räkneoperationer. Det första vi ska göra, det är ju att vi ska utgå från ursprungsvärdet, 600 kronor. Göra den första beräkningen. I A är det att den ska minska med 20%, i B att den ska höjas med 15% och i C att den ska höjas med 15%. Och när vi har räknat ut det och fått det nya priset där, så går vi vidare i nästa operation och gör den andra delen. I A att den ska minska med 30% och i B att den ska sänkas med 10% och i C att den ska minska med 20%. Men då är det ju liksom det nya priset här, med kommatecknet vi ska räkna med då. Så det här blir liksom två operationer. Och man kan göra det genom att ställa upp i en vanlig procentuppställning. Men nu ska vi ju jobba med förändringsfaktorn, så att vi ska göra om de här till förändringsfaktorn. Så om vi tänker på A då, börjar med A. Det ursprungliga priset var 600 kronor. Det första vi ska göra, då minskar det med 20%. Då ska vi använda oss av förändringsfaktorn.
Om det då är 100% från början och minskar med 20, så kommer det nya priset att vara 80% av det gamla ju. Så då får vi ta 600 gånger förändringsfaktorn 0,80. Och då har vi kommit fram till kommatecknet. Vad händer sen då? Jo, sen det här 600 gånger 0,80, när man har räknat ut det, då ska det minska med 30%. Så att då ska vi alltså ta en förändringsfaktor på 0,70 här. Så vi ska ta gånger 0,70 där igen. Och så gör vi det här då i två steg. Jag börjar med att slå in 600 gånger 0,8. Då får jag 480. Det är priset när det har minskat med 20%. Och sen ska jag ta det priset och minska det med 30%. Så då tar jag gånger 0,70 eftersom förändringsfaktorn 0,70. Och då får jag det nya priset som blir 336 kronor. Svar. 336 kronor. B då? Jaha, jag har 600. Då ska det först höjas 15%. Och när det är gjort så ska det sänkas med 10%. Då borde, om vi bara tittar på procentenheterna. Ja, det blir tydligare när vi har samma procentenheter här nere. Så vi kan spara det resonemanget tills dess. Så vi kör vidare. Vi gör som vi gjorde på A. Vi börjar med vårt ursprungliga värde, 600 kronor. Vad blir det för förändringsfaktor? Det höjs med 15%. 100% plus 15, det är 115%. Det är 1,15 är förändringsfaktorn. Räknar vi ut det och sen ska det sänkas. Det nya priset ska sänkas med 10%. Då blir förändringsfaktorn 0,9 eller 0,90. Vi slår det här på räknaren. 600 gånger 1,15 är lika med 690. Och så tar det gånger 0,9 eller 90. Och då får jag det till 621 kronor. Svar. 621 kronor. C. Här har vi ursprungsvärdet 600 kronor som ska öka med 20% och sen ska det minska med 20%. Ja, när man bara tittar på det så borde de här två ta ut varandra ju. När man tittar på det är 20% upp och sen 20% ner, då borde det bli noll. Men så är det ju inte, eftersom här utgår vi från 600 och här utgår vi från det nya värdet när det nu har ökat med 20%. Så det blir ett högre värde här som vi ska ta 20% av. Så vi ska se vad svaret blir där. 600 som vi utgår från. Sen ökar priset med 20%. Det nya priset blir alltså 120% av 600. En förändringsfaktor på 1,20. Vi räknar ut det. Och sen ska vi ta det nya priset som ska minska med 20%. Det är alltså en förändringsfaktor på 0,80. Och så räknar vi ut detta. 600 gånger 1,20 är lika med 720 kronor. Gånger 0,80 är lika med 576 kronor. Så 20% ökning ger 720. Sen 20% ökning ger 576. Så 20%, de sista 20% är större i kronor än vad de första 20% var. Och det är ju för att summan här är olika. Det är därför. Det var lite grann om förändringsfaktorn.